När jag var liten, då såg jag ett spöke en gång. Oj, var det regular, septic eller armored? Och hur många liv hade det? En, två, tre, fyra! Rabba, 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 sjung! Lätt, tung, gammal eller ung! Kom med en kvart! Vart? Jo! Till salong för alla åldrar! Till våran salong! Ja, det är riktigt spökväder ute. Ja. Jag tyckte jag hörde en varg ila. Hur är det med dig, farfar? Ja, jag är trött. Jag hade en fruktansvärd mardröm i natt. Jag kunde inte sova en blund. Jaha, drömde du om spöken? Nej, det var mycket värre. Drömde du om vampyrer? Nej, mycket läskigare. Var det varulvar? Nej. Muterade marsianer. Zombies? Nej. Nej. Jag drömde att det var dubbelbokat i tvättstugan igen. Men, det var en hemsk mardröm. Jag vaknade upp alldeles kallsvettig. Ja, man kan ju vara rädd för olika saker. Men vänta. Lilltjejen, är du rädd för dubbelbokningen? Nej. Är det farligt? Ja, jag är rädd för monster. Farfar, är du rädd för monster? Monster? Jag vet väl alla att det inte finns några monster. Nej. Jag vet inte. Så det kan vara så att man är rädd för olika saker i olika åldrar? Ja. Ja, det kanske det är. Ja, det kanske det är. Jag är rädd för spöken. Fast mest är jag rädd för mörkret. Jag är inte rädd för spöken. Ja, men, nu kommer ni med spöken, ni är för barnungar ju. Är du 5 år eller? Ja, men för att snacka om spöken, de finns ju inte spöken ju. Troll är en annan sak, de finns ju. Passa dig, du snackar aldrig högt om trollen. They might come and get you, va? Det är därför jag alltid sover med en rifle under sängen. Var det någon som sa något? Var det någon som sa något? Nej, tydligen inte. Farfar fixar biffen. Det ringer. Hallå? Prosit. Hallå? Hallå, hej, tidsbokningen. Här kommer till. Jag skulle kunna beställa tid på midsommarafton. Jaha, varför just midsommarafton? Ja, jag är väldigt mörkrädd av mig och det är ljusast då. Jag vill fråga en grej också. Shoot! Alltså jag tycker det är läskigt att gå ut med komposten på kvällarna och ni verkar ju prata om sånt där, så har ni några tips bara? Ja visst, farfar. Ja, du lider av en fobi. Jaha. Och det där kan du ta upp med en psykolog eller terapeut. Ja. Lilltjejen? Nej. Han kan ju försöka hålla sig inne när det är mörkt. Så fort det blir mörkt och han känner att nu börjar jag bli rädd, då går han och lägger sig. Ja, där har du några... Han somnat. Han tog något tips, du. Ja. Verkar så. Jag håller med om det, hörni. Jag håller med. En, två. Två, tre, fyra. Bo, bo, bo. Bo, bo,
Vem ljuger? Hej, jag är 32. Hej, jag är 30. Hej, jag är 9. Bo-ba-bo. Vem ljuger? Nej, det var jag som ljög. Jag är 18. Wow. Jaha, och då ska vi ha både kråksalt och magnesiumklorat. 2 milligram, klickar vi i där. Nej men lille vän, så där skrämmer du ju inte någon. Mm. Nej, du måste ju använda magstödet när du ska spöka ut. Så att du får resonans och återklang. Mm. Nej. Alltså, mer gutturalt, mer Pavarotti. Mm. Annars blir det inte läskigt, förstår du. Mm. Bra. Det där lät fint, men du, vi måste göra något åt hur det ser ut. Här har jag ett par fina vampyrtänder. Så där ja, där har du någonting. Nu ser du läskig ut. Och så gör vi så här, vi drar ner belysningen en smula. Ja, så där ja. Och så sätter vi på lite spökmusik. Nu är det läskigt. Nu tycker du ränner iväg och skrämmer vettet ur någon. Och du, glöm inte, överraskning är det bästa sättet att skrämma livet av någon. Ska vi se. Och vad gör du då? Kaliumfosfat, ja. Ska jag 2 milligram? Sådär. Magnesiumklorid. Ja, 1 milligram tror jag. Ja, det tar vi. Fosfatgel. Ja, det behöver jag. Jag är undead. Jaha. Jag är beast zombie. Jaha. Men jag är zombie. Ja, jag är grind killer. Jag ångrar mig. Jag är monster slayer. Jag är skitläskig. Det var till skräck. Åh, gud. Det var tyska. Det var ju riktigt läskigt. Ja, du har varit rädd va? Ja. Det är bara för jag är undead. Åldersgränsen. Hur stavas Ben-Hur? Är det 2 eller 3 B i början? Hej! Vad kan jag hjälpa dig med? Ja, jag skulle vilja hyra en skräckfilm. Har du någon riktigt läskig skräckis? Ja, det är klart jag har skräckis. Det är bra val. Du gillar skräck. Det är bra, det gör jag med. Det är nästan bara skräck här. Så jag har Motorsågsmassaken och Flugan och Exorcisten och flera andra. Alla de alla helgonsblodiga natt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Men du... Hur gammal är du? Spelar det någon roll? Jag är 60. Ja, men 62. Alltså, du är ju född på stenåldern. På Moses tid. Innan vassen alltså. Nej, då ska man titta på sånt här. Svartvita stumfilmer. Gösta Berlings saga. Från 1924. Ja. Tack då. Utan text. Ingen prat. Nästa. Yngle och gamle ska spela fotboll. Men fotbollsplanen är upptagen.
Yngle och gamle frågar om de får vara med och spela. Men det får de inte. Ja, vad ska de göra nu? Yngle och gamle funderar och funderar. Och plötsligt får de en idé. De går till affären och köper allt de behöver. Sen går de tillbaks till fotbollsplanen och genomför sin plan. Nu kan yngle och gamle spela så mycket fotboll de vill. Det finns 5 olika sorters spöken. 1. Spöken. 2. Poltergeist. 3. Gengångare. 4. Fantomer. Och 5. Gastar. Vi i vetenskapen, vi tror inte på de här. Vi tror att det är strunt och löjl och går inte att bevisa på riktigt. Vi står enade mot det här. Hej! Kan ni gissa hur gammal jag är? Jag har jobbat i spöktunneln på Tivoli i 28 år. Jag har jobbat i spöktunneln exakt halva mitt liv. Jag är 56 år gammal. Wow! Oj. Jag är inte rädd för spöken, för jag har en katt. Okej, kör fan. 3, 4. Jag har fått en egen katt. Den är vit på magen. Han är vaken varje natt och sover hela dagen. Men man tog en liten mus som man tänkte bita. Vi bar ut den ur vårt hus så att den kunde smita. Sen har jag en stora bror och han får bestämma. Det finns spöken där vi bor men jag är ensam hemma. Men de jagar inte mig, jag kan faktiskt slå dem. Och så har jag ett gevär så jag kan skjuta på dem. Skrämmas. Och då vet jag vad de gör, för då så får de skämmas. Sen så biter katten dem så de börjar grina. Och så kan han äta dem så att de får pinas. Därför har jag fått en katt. Han är vild och stökar. Han är vaken varje natt, särskilt när det spökar. Det var inte bra på. Hej hörni. Nej, jag tror inte på spöken. Men jag är lite rädd för dem.